Då är det dags för jul igen. Och även på Skansen blir det jul. Och vi ska pynta våra miljöer. Och nu går vi ner i källaren för att hämta lite av det julpynt som vi har där. Som ska upp hos järnhandlarfamiljen. Vi befinner oss i mitten på 30-talet. Julgranspynt, karameller, glitter, allt möjligt som finns. Och så har vi det fina julklappspappret som vi har gjort kopior på så vi kan använda det och slå in paketen också. Julstjärnan ska ju upp till advent. Adventsstjärnan av halm. Pappstjärnorna har inte kommit riktigt än. Den här är jättefin med en glödlampa i. Där ska vi se. Där får den hänga. Så här har vi vår skivsamling nu och nu tänker jag välja ut julkollektionen här som vi har. Sen har vi grammofonen. Så vi kan spela våra plattor. Den är från 1929 den här maskinen då fungerar alldeles utmärkt. Och så ska vi veva upp den. Julpotpurriet då. Julen är ju vår högsta mattid kanske man kan säga och här på Skansen så dukar vi upp julbord runt omkring i våra historiska miljöer. Det är fattiga, det är rika så vi kan se olika också hushåll kan man säga. Och våra recept är liksom ärvda här på Skansen från den ena till den andra som har jobbat här. Så vi har ju liksom en kunskap, det blir som en bra kvalitet kan man säga på det vi gör. Det är säkra källor. Och det här är ostar som ska tvättas och saltas. Osten här är då gjord på mjölk. 10 liter mjölk blir 1 kilo ost. Då ska jag tvätta den med sprit. Och den torkar ihop, det är jättebra. Det hade man också tillgång till eftersom man tillverkar sprit. På hemmaplan fram till 1855. Det här har jag hållit på med ända sedan i somras. Nu tänkte jag bygga upp en liten brödhög. Man ställer upp en brödhög på julbordet så samlar det här goda krafter. Så här, vi tar en till. Och så tar vi ett litet kors. Det här är inte lussebulle, det här är mer som ett kors som ska hålla de goda krafterna inne, de onda krafterna utanför. Och sen på toppen ska vi ha ett litet äpple. Och det man sparat sedan sommaren. Och när man kommer in i våra miljöer så är de lite magiska faktiskt. Där man kan få liksom inspiration och här som uppdukat, det ser fantastiskt ut med ljusen och inget annat elektriskt någonstans. Det kan vara kul att komma hit och tänka, ja men struvor ska jag nog göra i alla fall. För det gjorde mormor faktiskt, eller farmor. Vi är ju i klädkammaren nu, Skansens klädkammare. Och det vi gör är ju att vi gestaltar kulturhistoriska traditioner och seder med hjälp av kläder och textilier. Och mycket andra föremål också som ingår. När man kommer till Skansen som gäst så kan man ju ta del av en massa olika sorters julfirande eller delar av julfirande. Då är ju Lucia en del av det, ett inslag. Så att sådana här källor är ju jätteviktiga för oss. Vi ser precis hur man kunde vara klädd och sen vad folk använde. Här på klädkammaren så klär vi ju alla museipedagoger som jobbar här i kulturhistoriska kläder. Till exempel kan man titta på Lucia i Ordenshuset som ska vara ett 1920-tal. Det mest ögonfallande tycker jag är att då använder man inte ett Lucia-linne som vi kanske är vana att se dem, den klassiska så här, utan Lucia-särk kommer ju från ordet särk, just nattsärk, att man hade sin nattsärk och lussade i. Så Lucia-linnena på 1920-talet såg lite annorlunda ut. Det kan se ut så här. Och de små flickorna hade sina fina sommarklänningar. En del av de här är original från 1920-talet och andra är kopior. Här är en stjärngossestrut som vi kanske känner igen ganska mycket från nu. Ungefär likadan. Men den här har en stjärna. Det finns även lite äldre varianter med lite förussel. Julen är ju verkligen en högtid för oss som jobbar på Skansen. För då har vi chans att visa så mycket som möjligt av vårt förråd med folkdräkter just. Här Delsbo-koftan kan man ju se att den är stickad 1885. För det är instickat här. Det är fascinerande hur mycket arbete det ligger bakom att göra en folkdräkt. Det finns ett otroligt yrkeskunnande. Till exempel om man kollar på broderierna på Dala-Floda-jackorna. Det är så roligt att få visa upp det just vid jul. De är så vackra och färgrika och detaljrikedomen är fantastisk. I några husen så visar vi ju även traditionella julbord.
där lägger man på vita linnedukar. Så det är linnedukar i olika kvaliteter helt enkelt. Och dels att man har vita dukar är också väldigt viktigt för det lyser upp. Det är väldigt, väldigt mörkt i de här husen. Sen har du lite levande ljus också gör liksom väldigt stor skillnad. Så de har legat här manglade och tvättade. Januari ägnar vi åt att ta hand om allt efter varje julperiod. Sen ligger det och väntar. Och det blir väldigt tydligt här. Det är ju överdådet av antalet dukar som man då har i en 1930-talsmiljö. Som är tryckta också. Inte bara broderat utan det. Ja. Och jag kan tänka mig att man kanske till och med kan ha tyckt att det här var, ja, om inte finare så säkert minst lika fint som det hembroderade. Man har speciella små dukar som man lägger på plåtarna med när man bakar pepparkakor. Speciell julgransmatta till exempel. Här är en liten dräkt som vi lägger in som en liten installation i Hornborgarstugan där man kan kika in genom ett fönster. Det här är gårdstomten som det gäller att hålla sig väl med. Så till jul får han ju dels gröten som man också kan se där inne i Hornborgarstugan. Men han får även nya kläder.